Jag står här med Hedvig Lindahl direkt efter att Sverige har vunnit mot Norge med 1-0 i den första matchen i OS-kvalet. Säg någonting, Hedvig, för att du hade väldigt mycket att göra där, Tom. Ja, jag ska säga. Vi möter ett bra lag. Och vi börjar väldigt bra. Sen så tycker jag att de får stå, dominera lite, får slå lite långa bollar och mot deras otroligt skickliga forwards. Och där har vi lite problem med. Så i början av eller i andra halvlek, i slutet av andra halvlek, så blir vi lite tillbakapressade. Och de får lite halvchanser. Lite dåliga vinklar får de, så de räddningar jag gör är ändå rätt så enkla. I andra halvlek, den vassaste chansen de har, det är ju Nilla halkar. Och hon kommer rätt så centralt, Ada Hegerberg, och jag gör en fotparad. Annars så liksom vet vi om att de kommer trycka på för att få en kvittering. Och det tycker jag vi svarar på genom att stoppa in Emma Berglund och täppa till i mitten där. Men det var inte den enda fotparaden du gjorde, det var ett par stycken, 3-4 i alla fall. Ja, nu är det. Nu ser du mycket positiva glasögon. Jag tror det var en fotparad i första och så fick jag rädda någon som hon sköt rakt på mig i andra. Jag vet inte, det kanske var någon mer. Men som jag sa, laget framför mig gör ett så jättebra jobb försvarsmässigt, så de håller skotten på utsidan. Och då är det lätt att jobba med vinklarna. Så. Du utstrålar lugn, du utstrålar pondus, du utstrålar självförtroende. Håller du med? Ja, men det känns lugnt. Jag försöker att bara vara här och nu. Och det blir som det blir. Innan har jag spelat och varit lite stressad och velat kontrollera allt. Men nu kan jag inte det. Nu kör jag bara och det blir bra. Du ställdes mot ett ganska grymt forwardspår, om man säger så. Ada Hegerberg och Caroline Hansen. Caroline Hansen, två världsforwards. Vad tänker man i ett sånt läge som målvakt? Jag har full respekt för dem. Jag mötte nyligen Hansen när vi mötte Wolfsburg med Chelsea. Och hon visade sina kvaliteter i de matcherna. Så full respekt. Jag pratade en del med backlinjen hur vi ska kanske hantera de här då, lite. Om det ska vara något speciell metod vi ska använda eller så. Men ändå inte rädd för dem, utan liksom stå upp mot dem. Och det tyckte jag backlinjen gjorde ett otroligt bra jobb mot. Lotta Sjölin säger drömöppning. Pia Sundhager säger drömöppning. Ja, vad säger du? Jag håller med. Norge tror jag på förhand var favoriten till att vinna det här. Speciellt eftersom de håller så hög klass just nu, de här forwards. De var otroligt bra i VM och tycker jag åkte ut för tidigt när de förlorade mot England. Det var lite otur för dem. För oss kändes det som att vi var ju inte riktigt nära att gå vidare. Så jag tycker det här är en otrolig skalp. Men jag vet också att det betyder ingenting om vi inte gör en minst lika bra insats mot nästa motståndare. Ni är på väg, var är ni någonstans nu? Någonstans halvvägs över Atlanten? Nej, vi är här och nu. Vi har vunnit mot Norge och vi tycker det är bra. Men nu är det, när vi lämnar det här, och nu ska vi hem och äta och återhämta oss. För snart är det match igen.